Natten mot fredag larmades polisen till Johanneberg i centrala Göteborg efter att boende hört en explosion i ett flerfamiljshus. Larmet inkom vid 20:01 och ett vittne beskriver till GP att explosionen var en smäll utan dess like och att den satte igång billarm. Porten på det drabbade huset har förstörts och även flera fönster. Polisen har nu inlett en förundersökning om allmänfarlig ödeläggelse, men ännu har de inte gjort något gripande. Ingen ska ha kommit till skada i explosionen.